sortering är en helig handling. Så tycker jag en banan. Att delta i allt levandes förvandling och förena sig med kretsloppet det tar. På Systembolaget köper man en flaska som man har som hjälpmedel att vila ut. När man gjort det får man till komposten traska och bidraga med det man sedan pissar ut. På morgon efteråt står blott flaskan. Den ska sorteras noggrant och som sig bör i skiftande lådor efter kulör. Men sen blandar de ihop det de som kör, så man kan fråga sig om nyttan utav detta och om värdet av miljöinformation, och misstänka att hycklare och sprättar vill vagga oss och söva oss i tron. Så sade Jan Banan och gick till Ica där de reade ihjäl torterat kött. Det är hälsokost och kravmärkt åt de rika, medan jag får leta prislappar i rött. Vid fiskdisken så köa äkta männen, med ostrons hjälp ville de ha fruarna i säng. Folk längtar efter sånt som luktar fisk. Så tänkte jag en banan vid Icas disk. Eller vill jag blott ha fiskgräns hem till katten, en folköl och så lite lugn och ro, slippa vara med och förstöra jord och vatten, lägga potatisar i fönstret för att gro. Jag ställer inte upp, sa Jan, på trippen att producera massa skit som ej behövs, när man kan möblera slott med fynd från tippen, där rikt folk slänger sånt som de nyss köpt. Ja, snart sägs det nog att ren miljö är ett alltid ett särintresse när ekonomin har blivit global, medans vi gör våra svanmärkta småval. Skitar om ner vår jord för mera kapital. Så fortsatte Jan Banan predika i fredagsrusningen där i Tappström, och männen hastade från bolag och från Ica till sina fruar och sin våta ostrondröm. Så det fanns väl ingen mening med det talet. Ensam får jag vandra hem till katt och kåk, medans ostron så begärligt äts ur skalet. Vin dricks och drömmar släcks och det blir bråk. Jan sade, ostronskalen i komposten, och jag ger väl fan i grannens sexkonflikt för en.
enda som i längden är och utav vikt är att vi vårdar våra matjords tunna skikt. Som god banan jag tar mitt skal och hoppar av. Låter komposten bli min.